Laborationsuppgiften episk ellips, eller epic ellips ska vi titta på nu. Den här går ju ut på att vi ska skapa ett objekt utifrån en konstruktorfunktion. Och det här objektet ska beskriva en ellips. Den ska ha några egenskaper, A och B, där A är hälften av diametern på den långa sidan och B är hälften av diametern på den kortare sidan av ellipsen. Storaxelns längd har det kallats här då. A är halva storaxelns längd och B är halva lillaxelns längd. Så de två egenskaperna ska finnas i vårt objekt. Sen ska det finnas tre stycken metoder. Det ska finnas en metod som vi använder för att räkna ut arean av den här ellipsen, en metod för att räkna ut omkretsen och en toString-metod som skriver ut information om det här objektet. Som tur var, om ni inte är helt familjära med gymnasiematte, så har vi gett formlerna för att räkna ut en ellipsarea och approximativt, eller ungefärligt i alla fall, dess omkrets på det här sättet. Och det är de formlerna vi kommer använda oss av. Vi ska ha en typ av ellips. Typen ska heta ellips. Det betyder att vi kommer behöva göra en konstruktorfunktion utifrån vilken vi kan instansiera objekt, och den här konstruktorfunktionen ska då heta ellips. Den ska ligga i filen ellips.js. Och egenskaperna vi ska ha, det är A och B, och metoderna är area, circumference och toString. Vi ser också vad toString ska skriva ut här, men vi kan titta på det närmare sen. Och inför den här laborationen är det ju lämpligt att man har tittat på föreläsning 5 och fokuserat på Constructor Prototype, som också avslutade den laboration som heter Lego Builder. Vi går över till Webstorm och kollar, och vi ska göra en liten checkout på den här. Git checkout, vi ser till att vi är mastern, vi gör en git checkout part 2 epic ellips, borde den heta, va? Hoppas jag. Det verkar ju så. Tittar vi så att det uppdateras här också, och då har vi två epic ellips klar här uppe. Vi kan titta i filen app.js bara för att se vad den gör. Vi ser att vi har någon form av try-catch här. Det verkar ju vara förberett för om någonting skulle gå fel här inne. Nu står det faktiskt ingenting om att det ska finnas någon felhantering i den här uppgiften, så vi kommer inte att titta speciellt mycket på det. Men vi ser att vi ska kunna skapa en ny ellips genom att skicka in A och B från ett objekt utifrån den här typen ellips. Vi ska kunna skriva ut en metostring. Vi ska kunna ändra A och B och skriva ut den. Och återigen ändra A och B och skriva ut den. Och skulle någonting gå fel, så borde det kanske kastas ett undantag i det här fallet. Nu kommer vi inte att göra det, för det står inte i uppgiften. Men man kanske skulle skydda de här funktionerna så att man inte kan skicka in något fel. Det kan ju faktiskt också vara som så att någonting av de funktioner vi kanske kommer att behöva använda oss av på math-objektet till exempel, kasta något fel, och då kommer det att fångas här och skrivas ut i så fall att det fallerade. Så att det är inte bara de fel vi kastar som fångas av den här try-catch-satsen, utan även de fel som inbyggda funktioner kastar kommer att fångas. Och det kanske är ett av de vanligare felen, att det är en annan funktion som vi anropar som kastar fel. Vi kan väl titta så att allting är rätt inställt i Eclipse också. Då får vi gå in under kör här och se vad är det vi kör. Nu ligger vi på Lego bilder här. Vi ska köra Epic Ellips app.js. Sådär. Vi kan väl testa och se vad som händer när vi kör. Pang boom, error, failed to create an Epic Ellips. Ja, det är inte så konstigt att det kastat fel nu, för att den här... När vi försöker köra new ellips, så troligtvis så händer ingenting, för att vi har inte skapat oss den typen. Det är helt enkelt helt tomt
i den här filen. Så att vi får börja i den ändan att skapa oss en konstruktorfunktion. Hur skapar vi en konstruktorfunktion? Jo, vi skriver function ellips. Vi observerar att vi har ett stort e här i ellips eftersom vi vill indikera att det här är en funktion som man ska anropa med hjälp av new och inte rakt upp och ner som en vanlig funktion. Och för att indikera för andra utvecklare så använder vi ett versalt e i det här fallet. Så där brukar jag göra när jag skapar en funktion första gången. Och sen så får vi fundera över också, skulle vi ha några parametrar in till ellips? Ja, den skulle kunna ta A och B, de här lill- och långaxens halva avstånd. Så de får vi väl ta in. Vi ser också sen att det är förberett. Det här med module exports till exempel, det är ju någonting vi inte har pratat om i kursen ännu och det kommer i kursens sista del, så därför har vi utelämnat det. Men vad den här gör i princip, det talar om att den här funktionen ellips är det som ska exporteras utifrån den här modulen som vi är inne och skriver i, så att vi kan komma åt den utifrån. Och det är också det som görs i app här, att vi kör require på ellips och då får vi ut en variabel som vi också här döper till ellips med stort e, som vi kan köra new ellips här sen. Så det där är liksom limmet som får det här att fungera med när vi kör det här i andra filer. Vi skulle ha ett antal metoder också. Vi skulle ha en area-metod och vi kan väl bara göra lite scaffolding, alltså bara sätta upp ett litet liksom grunden för det här. Och för att göra prototypfunktioner, ja, ellips.prototype, och sen så lägger vi dem. Observera att vi har vår konstruktorfunktion här och att jag skapar prototypfunktionerna under konstruktorfunktionen, inte inuti konstruktorfunktionen. Det går att skapa dessa inuti konstruktorfunktionen, men det är ett himla resursslöseri eftersom varje gång vi skapar en ny ellips så kommer de här att behöva skrivas om hela tiden, vilket är väldigt onödigt. Area skulle vi ha en funktion som hette. Jag bara skapar den lite snabbt så där. Här kan vi fylla i vår area. Sen kan vi till och med, om vi var lite lata, kopiera den där. Vi vill ha en circumference. Så va. Ja, det verkar vara rätt. Circumference. Så. Och vi vill ha en toString-metod också. Sådär. Där har vi de tre metoder som den här typen ellips ska ha. Vi skulle också ha egenskaperna A och B. A och B här, de är lokala variabler i funktionen ellips. Alltså de här kommer vi inte åt. Man kan kalla dem att de är privata. De når vi bara inuti den här funktionen. Så skulle jag här försöka komma åt A, så finns det ingen möjlighet att göra det. Därför måste vi göra de här egenskaperna i det här fallet publika. Det gör vi med hjälp av this-operator. Så vi skriver this.a tilldelas A. This.b tilldelas B. Och givetvis är det som så. Nu litar vi på att användaren anropar det här med korrekta värden. Vi kommer i senare labbar titta på hur man sätter egenskaper med setters och getters. Så det här är ju någonting man borde skydda nu, eller kanske ha default-värden och så vidare. Men vi bryr oss inte om det i det här läget, utan vi nöjer oss med att tilldela dem på det här sättet. Det betyder att nu har vi en typ ellips. När man instanserar objekt så kommer this A och this B att sättas till det som vi initierar ellipsen med. Nu ska vi bara se till att räkna ut arean, omkretsen, och göra en fin to string. För att räkna ut arean här så kan vi väl gå tillbaka till uppgiften och titta hur gjorde man det. Jajamän, sådär. Behöver inte göra det krångligare att vi snor det där rakt av. Och returnera det här. Men, okej, math.pi, det är alltså, här får vi värdet pi. Sen multiplicerar man det med a och multiplicerar det med b. Men a och b nu kan vi inte heller komma åt, och det indikeras här genom att de är understrukna här. För att komma åt dem så måste vi skriva this framför, för att de ligger på vårt objekt. Så this a och this b, så kommer vi åt de två egenskaperna. Sådär, vi har ju faktiskt inte kört några tester, det är ju alltid någonting man bör göra. Vi kan väl
göra det nu. Vi kör våra tester, får vi se vad som händer. Ja, och nu ser vi att nu har det rabblat på här. Nu har vi jobbat lite i förväg. Vi har en typ ellips som ska finnas. Det ska vara en instans av ellips. Det kontrolleras också, men det blir det ju automatiskt nu när vi anropar den här med new. Hade jag inte gjort det så hade vi inte fått den här instansen. Vi ska ha en konstruktor som ska sätta property A och property B. Och det har vi också gjort. Skulle vi döpa den här till något annat, köra testen, då ser vi att den fallerar på det här att B sätts nu inte till korrekt, utan vi sätter C istället. Så att B är det som ska vara satt sådär. Vad är nästa steg att göra? Jo, vi tittar på prototypen. Vi har en aria-metod. Och aria-metoden, den ska finnas definierad och den verkar returnera korrekta värden. Så att vi har gjort rätt på den. Då ska vi titta på omkretsen. Det ska finnas definierad. Ja, vi har ju redan definierat den. Men nu ska den också räkna ut rätt värde. Ja, tillbaks till uppgiftsbeskrivningen där vi har uträkningen för det här. Så vi kopierar den. Och så returnerar vi den. Men på samma sätt som innan. This. Och this. Vi måste alltså ha this på för att komma åt A och B. Kör vi igen. Yay, nu räknar den ut omkretsen korrekt också. Då har vi bara string-metoden kvar. Tittar vi upp uppdragsbeskrivningen så ser vi hur den ska skriva ut. Den ska skriva ut någonting på den här formen. Precis, att vi ska se att det här är ett objekt. Den ska skrivas ut i så kallat, ja, nästan JSON-format. Det är inte JSON det här, men det är nästan. Så vi kopierar den också. Return, och så returnerar vi den så. Okej, för det första, det här ska vara en sträng. Så vi måste tala om att det ska vara en sträng med stränglitteraler. Sådär. Det här 42,7 nu, det ska ju hämtas från A. Så att i det här fallet så kan vi bara addera in A där istället. Här får vi jobba med lite så kallad strängkonkatenering nu. Vi gör samma sak med B-värdet. Och kolla vad jag gör när jag försöker liksom jobba med utifrån och in. För det är så himla lätt att man missar något tecken här och då får man inte rätt. Utan först så liksom tar jag bort det som jag vill ersätta, sätter in två nya sträng eller citationstecken. Sätter två plustecken emellan dem och här ska jag nu skriva min kod. Men sen så vill den ha det sådär också för att det ska se lite luftigare ut. Här skickar vi in B. Arian har vi här. Gör på samma sätt. Så. Hur ska vi få tag i A igen då? Ska vi göra den här uträkningen igen nu då? Nej, det är väl bättre att anropa vår funktion aria bara så att vi kan ta och anropa aria. Och resultatet från aria är ju det som kommer att returneras och hamna här. Och då hamna i strängen också. Och sen så omkretsen i sista fallet. This circumreference. Och vi får ju en... IntelliSensen säger till oss där att hur vi ska få tag i det där. Så, då testar vi det här igen. Spara, testa. Nej, det vill inte riktigt. Då ska vi se vad det kan tänkas vara som är fel. Okej, den här 13,2 42,1 ska tydligen ge 13,2 och så vidare. Vi tittar lite på den här, vad den ger då. Här ser vi ganska snabbt när vi jämför nu så ser vi vad det blev fel. Man vill bara ha en decimal medan i det här fallet så får vi många fler decimaler. Vi har alltså högre noggrannhet på vår area och circumreference. Då måste vi fixa till det. Då kan man ju tänka sig att vi fixar till det uppe i area och circumference. Men jag skulle inte rekommendera det. Utan det är bättre att låta arean och circumference vara så exakta som möjligt. I ett annat fall kanske vi vill ha alla decimaler eller vi vill göra fler uträkningar med de här, så vi vill inte påverka de här metoderna direkt. Det är bättre att här i presentationen styra det och se till att okej, i det här läget när vi ska presentera, då vill vi bara ha en decimal. Det här är en typisk sån här grej som man kan göra lite trick om man vill. Skulle man ha en decimal, man kan tänka sig att man multiplicerar med 10, avrundar talet för att sedan
dela med 10 igen och så får man en decimal. Det finns massa sådana här fulhack man kan göra. Men i det här fallet så skulle jag skulle bara googla, okej, hur styr jag antalet decimaler på tal i JavaScript? Och då kommer ni ganska snabbt att hitta en funktion som heter tofixed, som finns på tal. Och eftersom det är this area returnerat tal så finns den här egenskapen tofixed. Så att på resultatet som returneras från area som är ett tal så kör vi metoden tofixed. I tofixed talar man om hur många decimaler vi vill ha en decimal. Och så gör vi samma sak på omkretsen. Och så kör vi det där. Och så blev vi glada för att allting gick igenom. Så nu returnerar den här som den ska. Vi kan också faktiskt testa att köra vår funktion. Köra vår applikation och då ser vi resultatet som skrivs ut i loggen här. Snyggt och prydligt med en decimal. Där ser jag ett litet fel. Det får vi fixa till. Så. Och det den här uppgiften gick ut på. Alltså ganska begränsad och relativt enkel uppgift. Det som kan ställa till det lite är just det här, att när man ska konkatenera ihop så här långa strängar, men var systematiska, gör som jag gjorde, kopiera hela strängen så som det ska vara från början och sen så börjar ni klippa ut och klistra in de saker som ska vara på respektive position i strängen, så ska du se att det går bra.